Nakamura i solgasset. Kastar nu, kastar långt. Ut kommer Kramer och fintar bort bollen. Och då kan Blomberg göra sitt andra mål i halvleken. Johan Blomberg 2-0. Och det där blev inte så lyckat för Kalmar och för målvakten Lars Kramer. Blomberg hade gjort 3 allsvenska mål på hela året. Nu har han gjort både sitt 4:e och sitt 5:e på Lars Kramer redan innan pausvilarna på Friends Arena.